Presenterat nya deltagare i Let's Dance. Ja, tre stycken har vi fått möta redan och det är Anja Persson och Anders Arja Snickan Övergård och Stina Volter. Och vi tar väl in två till. Det gör vi. Två nya dansare i Let's Dance. Varsågoda. Men ni kan försöka skriva upp Torsten Flink. Det här är så fantastiskt. Det här är så roligt. Så. Ja. Ja. Välkomna! Hej! Välkommen! Slå hej, ner. Tilde. Varsågod och sitt, kära hej. Ni. Tack ska du ha, Tilde. Tack snälla själv. Du håller hög volym. Jag trodde vi skulle rasa ner där faktiskt när Torsten tog tag i mig. Du skulle en liten överraskning. Det hade varit så roligt om du hade varit svept ner, Dominika. Men jag tyckte och inlett våra danskarriär med att bryta nacken här. Men jag tyckte vi visade musklerna här nu. Har du känt någon tvekan inför det här? Ja, jag har gjort i 10 år. Sen började jag fråga. Vad var det som gjorde att du bestämde dig för att i år så ja, är jag med? Det var olika saker. Är det hemligt? Ja, det tycker jag inte man ska tala om här. Nej, okej. Okay, kanske okay, du förstår vad det är. Ja. Ja. No. Men du, Dominika, du då? Vad kände du när du fick frågan? Ja, nej, men jag har såklart också känt tvekan. Och också liksom mognat in i sådär. Sen tänker jag liksom, man gör det här en gång i livet och man ska göra det när man är på bra humör och känner sig liksom stark och kan gå in i det med liv och lust och sådär. Och då tyckte jag att det här var ett bra tillfälle. This is the time of your life. Ja. Och också, det här är ju en once in a lifetime grej. Jag vill göra det nu. Och som så här frontfigur i Arm of Lovers kan man tänka sig att du har dansat en del. Vad är du bäst på, sjunga eller dansa? Man kan tänka sig det, eller hur? Ja, men då ska jag berätta sanningen för dig. Att jag kan ju varken sjunga eller dansa. Utan vi har ju dansat lite så här. Det är liksom gubbar som inte har, och tanter som inte har någon motorik. Så då gör vi så ett steg åt höger, sen ett steg åt vänster. Och sen så säger vi, nu ska vi, och sen upp med höger arm. Men det är alltid någon som tar vänster arm istället. Liksom. Det är inte mer koreografi än så. Dominika, du är ju en tävlingsmänniska. Du nej. Har, jo, det är inte alls. Du har jo, en massa tävlingar. Du är super. Jo, du är en tävlingsmänniska. Ja, men, ja, för du bara vill inte erkänna det. Torsten, hur är det med alla dig? Alla säger att de är, då vill jag vara tvärtom. Har du någon tävlingsnerv i dig? Ja, det har jag, men det är ju ingen idé att sätta in den här som jag inte kan dansa. Nej, det vill jag vara en anledning. Nej. Jag är ganska tränad i grunden, så där, men dansa, nej, det kan jag inte. Jag läste på internet igår att du kan lyfta 140 kilo i bänkpress. Det var en gång i tiden, 137,5. Men idag, i 55 års ålder, så lyfter jag 122,5. Ja. Oj, men det, blir en, det är inte dåligt. Jag kanske ska ta 12. Vi får ta och filma det för det här inslaget så att folk fattar det. Ja. Tror jag sitter. Men alltså, Henny, du är inte super dansant då, har du förklarat. Alltså, jag har ingen aning. Det nej, kan visa sig att jag är jättedansant. Jag har ju aldrig testat. Så det kan ju vara så, fast egentligen är det ganska osannolikt att man upptäcker någon talang på äldre dag liksom, som man inte hade någon aning om. Fast jag tror inte det kommer att hända. Men båda har ni ju vana från scenen. Och då har ju du, Torsten, men tror du att man har en fördel av det när det nu gäller dans? Jag vet inte. Det här är ett område som jag har undvikit i det längsta. Men det första jag gjorde efter scenskolan var faktiskt i och för sig då en musikal. Var det West Side Story. Som Parkteatern här i Stockholm då hade. Och det var, jag tror jag var den där skådespelaren som var bara dansare. Jag gjorde den där svartskalleledaren. Vad fan han hette? Ja. I reda gänget. Och där dansar jag med en tjej. De, och koreografen gör som de ofta gör, med ganska många tror jag, har jag förstått. De la ju allting på henne, va? Jag gick nästan bara, så såg det ut ändå som jag dansade. Det var hon som förde. Ja. Ja. Fast ja, oss två emellan, det såg ut som jag förde. Ja. Men gud, vad roligt. Det kanske är lite lättare för en man som är med i Let's Dance än för en kvinna, tänker jag. Jag tror att det måste vara tvärtom. Är det kanske är tvärtom? Ja. Jag har ingen aning. För att det är ändå mannen som leder. Ja, ja. Och men som du sa, jag tror han i alla fall. Ja, ja, men om det är en proffsdansare så är det ju det. Det, Dominika. Ja. Det räcker med att han tror att han leder dansen. Jag tror att man har en liten fördel av att vara kvinna här, förstår jag. Att ska det bli roligt? Ser ni fram emot den här våren? Ja, med hull och hår. Mm. Du går in i det med hull och hår. Ja, ja, ja. Jag tycker det ska bli underbart. Ja, det är ju väldigt roligt att träna så där i största men det är kul. Ja. Sen kanske jag, kanske just idag i alla fall skulle välja spåret i skogen. Men jag tycker det är jättekul. Det är på alla sätt jag står väldigt, väldigt positivt och med öppna ögonen inför detta. Ja, men de här dansarna, finns det någon speciell som är så här lite, oj, det där blir svårt? Men det vet vi ju inte än.
Allt det där återstår ju att se. Ja, men av de här som vi nu vet då, det är du, Stina Wolter, Anders, det är Anja, ja, och det är Anja, de här, jag tror de här som är gamla elitidrottare, de ska man passa sig för. Mm. För de har determination på ett annat sätt än vad jag tror, jag vet inte, jag kan inte prata för dig, som vi underhållningsmänniskor kanske saknar. Mm. Jag vet inte, de fortsätter fast det gör jätteont. Mm. Ja, jag tycker att det ska bli alldeles, alldeles underbart att få spendera våren tillsammans med er faktiskt. Eftersom jag också kommer hänga där som programledare. Du är en av programledare. Ja, med David. Det är hur kul som helst. Underbart. Det tycker jag också ska bli väldigt underbart. Det blir kul att se er dansa tango, tycker jag. Mm. Jag tror det kan bli snyggt. Jaha. Ja. Stort tack för att ni kom hit. Vi ska säga hej då till alla er och Nyhetsmorgon är igång imorgon igen 05:50 som vanligt. Tack för att ni har tittat. Ha en bra dag. Hej då.